Uppgift 3, eller uppgift 2 i matte 2c, ett kapital på A ökar med 5% per år. Hur stort är kapitalet efter x år? Så kom ihåg att A ökar med 5%, så har vi förändringsfaktor, skriver jag här. Förändringsfaktor är lika med 100%. Därmed den ökar, ja. 5%, så har vi 105% eller 1,05. Så det måste öka 1,05. X antal år, alltså varje år, kronor. Så det beror på vad det är för kapitalet då. Kanske vi kan titta också uppgift 4 nu då. Eller uppgift 3 matte 2c. Därför det var mindre än en minut till och med. En rät linje går igenom punkterna 1 och negativ 4 och 5 och 12. Ange linjens ekvation. Så vad ni kan göra är, ni måste leta. Det är rät linje. Så vi har y är lika med kx plus m. Så vi måste leta efter k. Förändring i y dividerat med förändring i x. Eller y sub 2 minus y sub 1 dividerat med x sub 2 minus x sub 1. Vi kan använda den här som är y sub 2. Så, eller punkt 2. Så har vi y sub 2 är 12. Minus negativ 4 dividerat med 5 minus 1. Så har vi 16, dividerat med 4, så har vi 4. K-värde är 4. Nu har vi y är lika med 4x plus m. Så kan vi använda vilket som, men för kanske det enklare är att använda 1 och negativ 4. Så har vi negativ 4 är lika med 4 multiplicerar med x där är 1, och där med m. Så drar vi med 4 båda led, därför den här blir 0, så har vi negativ 8. Är lika med m. Så har vi funktionen nu. A svarar vi. Y är lika med 4x. Subtraherar med 8. Nu ska vi svara också. Var skär linjen x-axeln? Alltså när x. När y är 0 så har vi 0 är lika med. Y ser vi. Så har vi 0 är lika med 4 multiplicerar med x. Subtraherar med 8. Adderar vi båda led med 8. Plus 8 där. Så har vi 8 är lika med 4x. Dividerar båda led med 4. Så har vi x är lika med 2. C. Vad är fråga i C? Sen säger vi avgör om punkten 3 och 8 ligger på samma linje. Så har vi y är lika med 4x. Minus 8. Vänsterled måste vara lika med högerled om det är det. Så har vi. Y är 8 är lika med 4 multiplicerar med 3. Minus 8. Så har vi 8. 12 minus 8. Så har vi 4. Är inte lika med 8. Så svaret är nej.